AIK gjorde det som ingen hade väntat sig. Fansen trodde knappt det var sant och så här glada var spelarna efter 94 minuters vilt kämpande och en osannolik avslutning. Men vi tar det från början. Inför matchen dömde AIK-tränaren Andreas Alm ut CSKAs mittbackar som långsamma. Och taktiken var att utmana med fart. Och spelarna följde orden direkt. Efter 6 minuter, Kari löper sig fri och sätter 1-0. Vilken start för AIK och sammanlagt 1-1 i dubbelmötet. Ett resultat som skulle innebära förlängning om det stod sig. Efter målet handlar allt om Rasmus Elm och Pontus Wernbloom CSK. Hetaste lägena här i första halvlek, men inga mål bakom AIK-målvakten Ivan Turina. Ett allt mer pressat rysk lag fortsatte jakten i andra halvlek. Här är nigerianen Ahmed Musa. Och sen samme Musa igen, men Ivan Turina bra med. Till ryske tränarens stora frustration. Ett allt tröttare AIK-försvar släppte igenom många chanser, men hela tiden fanns han där, Ivan Turina. Och när alla trodde att matchen skulle gå till förlängning så hände det. Hörna i tredje tilläggsminuten, bollen till Nils-Erik Johansson i stolpen. Och på returen Martin Lorentzon, 2-0 i matchen och sammanlagt 2-1. AIK vinner och gör Helsingborgs sällskap i gruppspelet i Europa League efter ett mirakel i Moskva. Är otroligt imponerande och väldigt, väldigt roligt för svensk fotboll, måste jag säga. Hur överraskad är du över den här segern för AIK? Jätteöverraskad. Det fanns inte på kartan att de skulle åka till Moskva och vända det resultatet med tanke på hur överlägsna CSKA här på Råsunda. Så om jag ska vara helt ärlig, så tror jag knappt spelarna i klubben själva. Man kan hoppas på det, men jag tror inte de trodde på det riktigt.